När afrikanska forskare lärt sig metoderna så flyttades analyserna över till deras hemländer. Vi planerade undervisning som ett resultat av forskningen, undervisning om hur man lagar giftfri kassavagröt. Men när vi hade följt kvinnliga bönderna i deras dagliga arbete och lyssnat noga till deras kunskap, ja då förstod vi att undervisningen var överflödig. De visste hur giftet skulle tas bort och deras traditionella avgiftningsmetoder var helt säkra, men tyvärr tidskrävande. Det var hunger som tvingade dem att medvetet ta risken att snabbavgifta. Och kassava, det är faktiskt världens bästa solfångare. Ingen annan växt kan producera så mycket mat på 1 hektar som kassava. Så det är klokt av fattiga bönder att odla kassava. Men varför odla giftiga sorter? Den frågan har forskaren Linley Chivona Karltun på Lantbruksuniversitetet funnit svaret på. Kvinnliga bönder föredrar helt enkelt giftiga sorter därför att giftet i rötterna skyddar mot stöld. Det tar 1 vecka att avgifta rötterna, så kvinnornas kunskap blir som ett osynligt lås på åkern. Och tjuvar, ja det finns det främst av 3 sorter: hungriga män, apor eller vildsvin. I de här studierna, när vi verkligen börjat lyssna på bönder, så sa några rakt ut åt oss: vi behöver egentligen inte hjälp att leva i fattigdom, det kan vi. Det vi behöver hjälp med är att ta oss ur fattigdomen. Och de hade 3 konkreta önskningar. Först ville de ha kassava som står emot skadangrepp så att de fick en säker avkastning. Då behövde förädling. Nummer 2 var att de ville ha krediter för investeringar i kvarnar så de slapp stöta mjöl för hand i trämortlar flera timmar varenda dag. Och sen, viktigast av allt, att få en marknad att sälja sina jordbruksprodukter på så att det kom in pengar till familjen och man hade råd att köpa skor, mediciner och skolböcker till barnen. Önskningarna känns igen. Hur var det en gång i tiden när svenska bönder fick hushållningssällskap, föreningsbank eller avsättning för sina varor? När har egentligen de här stora skillnaderna i världen uppstått? Cesaria Evora från Kap Verde sjöng Chinchoret. När uppstod de här stora skillnaderna i människors hälsa? Efter flera års funderande har jag kommit fram till följande. I begynnelsen bodde alla människor i Afrika, men för 100 000 år sedan började man sakta söka nya jaktmarker norrut. De första som flyttade blev araber, de som fortsatte åt väster blev europeer och de som gick åt öster blev asiater. Och de som vandrade vidare över Beringsund befolkade Amerika för ungefär 10 000 år sedan. På den tiden var vi bara 10 miljoner människor på jorden och alla livnärde sig på vilda växter och djur. Livet var kort på alla kontinenter, skillnaderna kom långt senare. För 8000 år sedan då ändrades historiens gång av en arabisk kvinna som var förtvivlad över att barnen svalt. Hon började odla det gräs som vi nu kallar vete. En kinesiska började med ris och en mexikanska med majs. Och jordbruk uppstod på några ställen till. Men Europa bidrog inte till en enda gröda och det var asiaterna som tämjde de flesta husdjuren. Europa fick dock del av Asiens framsteg eftersom grödor och husdjur gick lätt att sprida i västlig riktning där klimatet var lika. Men de spreds inte söderut genom tropikerna, så i Afrika blev jordbruket enahanda och i Australien blev det inte något jordbruk alls. Där jordbruket startade, där blev det mer mat. Befolkningen växte, imperier uppstod och alfabet och siffror skapades för att hålla ordning i härskarnas spannmålsmagasin. Runt om dem växte städer upp och hantverkare kom till och sen började handeln, särskilt i Asien. Kinesiskt tyg var bättre än europeiskt och därför hette handelsleden Sidenvägen. Längs den utbyttes även de infektioner människan fått från husdjuren. Så européerna fick motståndskraft mot smittkoppor och mässling, men när besättningarna på båtarna bar de virusen till Amerika, då dog 90% av befolkningen. Och det underlättade för européerna när de skulle skeppa hem silver som användes till att köpa mer fina grejer från Kina och Indien. Globaliseringen hade startat.
Européerna blev bäst på att göra vapen som flitigt användes vid köp av varor och slavar på andra kontinenter. När England blev missnöjt med handelsvillkoren, då ockuperade de Indien, men Kina och Japan lyckades försvara sig. Fram till 1820 efter Napoleonkrigen, då hade jordbruket ökat jordens befolkning till 1 miljard. Av dem var 70% asiater, 20% europeer och resten 10%. Men medellivslängden, den var fortfarande bara 35-40 år utan skillnader mellan världsdelarna. Skillnaden kom senare. Något hände 1820. Skogen var slut i mellersta England. Londonborna frös på vintern, men man hittade kol utanför stan. Hungriga barn fick jobba i kolgruvorna och primitiva ångmaskiner länspumpa gruvgångarna. Men maskinerna förbättrades efterhand och började till slut driva tåg och vävstolar. Mer kol brändes, ekonomin växte och industrialismen rusade fram. Nu blev kanonerna tillräckligt kraftiga för att tvinga Kina på knä. Och kineserna fick acceptera att England betalar för kinesiska varor med opium. Englands framgång pryds på framsidan av Shakespeare, Newton och drottning Victoria, men baksidan utgörs av slaveri, barnarbete och knarkhandel. De övriga länderna i Europa, USA och Japan, kopierade snabbt den engelska framgången. De byggde också kanonbåtar och deltog i tävlingen om att ockupera resten av världen. I Europa ökade klassklyftorna och koleran härja. Men från 1860 beskattades tillväxten så mycket att alla åtminstone fick rent dricksvatten och då försvann koleran. Sen höjde skatten lite till och alla fick fri skola och sen kom folkrörelserna och utvecklade demokrati. Och till slut lärde sig staten och kapitalet att sitta i samma båt och att ömsesidigt gynna tillväxt och välfärd. Och allt det här skedde medan Europas nationalism ledde till 2 världskrig och kommunismen gick upp som en röd sol och ner som en möglig pannkaka i Sibiriens fångläger. Det var alltså mellan 1860 och 1960 som den beskattade industrialismen skapade världens stora hälsoskillnader. Inte genom att livet blev kortare i kolonierna, utan genom att det blev längre i industriländerna. I i-länderna levde man 1960 i 20 år jämfört med bara 40 år i de tidigare kolonierna. Vid den tiden började jag på högstadiet och jag fick lära mig att världen bestod av i-länder och u-länder. Att befolkningsexplosionen i Indien var det största problemet, men ingen sa något om miljön. Feven sjöng Tänk om. När jag gick i skolan på 60-talet lärde vi oss att det fanns i- och u-länder. I-länderna hade små familjer, bra hälsa och industri. U-länderna hade stora familjer, jordbruk, fattigdom och 10-40% av barnen dog. Och nu, alla tålmodiga lyssnare, nu kommer det glada budskapet. Världen har blivit mycket bättre sedan dess. Medellivslängden i världen har ökat från 50 till över 65 år. I de flesta länder föds idag färre än 3 barn per kvinna och mindre än 10% av barnen dör. De flesta länder har liknande hälsa och barnantal idag som i-länderna hade när jag gick i skolan. Många av de länder som vi på 60-talet kallade u-länder har ju blivit industriländer som producerar tv-apparater, kläder och möbler. Det är alla de här förbättringarna jag sett under mitt liv som gör mig optimistisk mot framtiden. Tänk att så olika länder som Mexiko, Thailand och Iran idag har förbättrats till ungefär samma hälsa och barnantal som vi hade i Europa när jag växte upp på 50- och 60-talet. Och då var det ju inte så illa. För att förklara världen idag måste man dela in länder i mer än 2 grupper. Jag brukar dela in i hög-, medel- och låginkomstländer. Halva mänskligheten bor snart i mitten och de kommer varken att få eller ge bistånd. På 90-talet startar miljöintresserade studenter universitetskurser om världen. I Uppsala hette kursen Människan och naturen och i Stockholm Världens eko. Stort tack för att ni bjöd in mig att föreläsa. Det fick mig att analysera utveckling i ett globalt perspektiv och det ledde vidare.